Vad i Sverige borde bli självständigt, tycker du? Titta på henne nu. Vadå? Hon säger ingenting. Nej, men jag... Ja, men jag... Nej, men så här är det. Jag kommer hem från jobbet. Ja. Jag har jobbat hela dagen. Ja. Ser hon ut så här? Ser ut så här? Ja, men hon ser... Hon ser väl jättetrevlig ut? Petra är jättefin. Ja, tack snälla. Det är så fruktansvärt. Nej, det var du som ville gå hit. Nej, det var du. Nej. Du behöver terapi. Jag har med saken att göra. Jag jobbar och sliter för att få det att gå ihop. Och du vill betala 1000 kronor i timmen för att lyssna på den idioten där. Jag betalar 1000 kronor bara för att få en timmes ledighet från, jag vet inte ens vad han heter längre. Du vet inte ens vad... Har ni glömt varandras namn? Säkert, nu börjar hon igen. Ja, men alltså, det här lever jag med dag ut. Du lever med David dag ut och dag in, ja. Vad är problemet med han David? Han pratar om att han ska gå till något jobb. Han går aldrig till något jobb. Han går iväg när klockan är 9:30 på kvällen, så säger han, ja, nu ska jag ner och skämta någonstans. Han är inte enda ett jävla stort skämt hela hand. Se, han är borta någon timme. Så här är hon dag ut och dag in. Dag ut och dag in. Det går inte att leva med en människa som... Vi har ju noll kommunikation. Hon lyssnar ju inte på vad jag säger. Jag får ju aldrig prata någonting. Det är bara hon som pratar hela tiden. Jag får aldrig säga någonting. Varför skiljer ni inte er då? Ja. David, är du en självständig individ, skulle du säga? Vad håller du på med? Ta andra avfarten i rondellen. Ska jag... Jag frågar, vem ska ta avfart till rondellen? Den stänger ner sig hela tiden. Den stänger ner sig? Ja. Det är något med inställningar. Det är något med inställningarna, ja. Jag uppdaterade mig själv i morse, det gick åt helvete. Okay. Kliar överallt. Alltså. Ja. Man ska inte uppdatera för fort när de kommer. Nej. Det börjar klia och det funkar inte. Och... Har du hängt dig? Ja, jag har hängt mig också. Jag kraschade ju totalt för 2 veckor sedan. Du gjorde det, vad hände då? Jag fick ju bota om hela systemet. Ja. Och hur gör man det? Ja, man stoppar in fingrarna i kontakten och drar på. Och sen trycker man på 3 ställen samtidigt. Det finns något handgrepp man gör där. Och sen så rebootar du dig själv. Exakt. Okay. Tack så mycket, David Batra.